ChatGPT är verkligen en riktigt bra grej som jag ska tipsa dig om att använda på dina texter. Du kan skriva något i stil med: skriv en annons om hur jag kan hyra ut min stuga nästa sommar. Och så klipper du in din stugtext och så får du se vad du får för resultat. Och här tycker jag att man kan använda det. Alltså man kan ta meningar, sno därifrån, och man kan också sno liksom upplägget på texten eller annonsen. Så ja, men det är ett riktigt roligt verktyg. Du går in på chat.openai.com. Texten du klipper in kan vara mer eller mindre omfattande. Vi ska gå igenom husregler, din kommunikation med gästen, men också de viktiga recensionerna. Det ska vi prata om allra sist. Vi gillar husregler. Vi försöker dock undvika dem så mycket som möjligt. Vi vill inte hålla på att styra gästen på det sättet, eller det blir ofta en tråkig ton. Så det försöker vi undvika. Däremot så står det trevliga instruktioner på några ställen. Tänk om det på ett hotell skulle stå ovanför sopkorgen: släng inte glas, papper, plast, metall och batterier här. Eller en skylt på badrummet: ta inte med tvålen hem. Nej, men det blir ju inte så trevligt helt enkelt. Så det är sånt hoppar vi över. Ibland blir det rätt och ibland blir det fel liksom. Vi kontrollerar inte heller städningen efter en gäst har varit där. Det står i våran pärm att de ska städa, men allt står väldigt trevligt där då. Man ska ju hålla en god gästupplevelse. Vi tar inte heller ut någon avgift för städning. Om man gör det så signalerar man ju till gästen att det kan se ut hur som helst när de lämnar stället. Som det är nu så städar vi efter varje gäst. Eller rättare sagt stödstädar. Vi tar det där som gästen inte gör. Torkar av listerna och så vidare. Som det är nu så städar alla mer eller mindre, och de flesta gör det väldigt bra. Så vi är jättenöjda med det här sättet att göra det på. Bara helt enkelt tipsa dem på ett trevligt sätt om att de ska städa. Ställena förlorar ju mycket på att få dåliga rykten, så det där ska man verkligen tänka på. Det är gästupplevelsen måste man ha i åtanke hela tiden. Bokningsbekräftelse går iväg direkt när de har gjort bokningen. Och här framgår det hur många nätter de har bokat. Det står vad som finns i stugan, till exempel täcken och kuddar. Och vad som inte finns med. Förut så hade vi en dag innan, men en del hörde av sig och sådär, och de vill ha informationen tidigare. Så att nu har vi ändrat till 3 dagar innan, och det verkar helt okej med de allra flesta. De här meddelandena har ju utvecklats över tid när problem har uppstått så att säga. Som till exempel så var det flera stycken sällskap som körde in på grannens gård. Han berättade detta för oss. Och det här var ju ingenting som gästerna berättade för oss, för när de kom in där så fattade de ju att det inte var det stället och körde in på nästa infart. Men alltså, man ska ju se till att alla såna här irritationsmoment försvinner så att det blir en smidig upplevelse för gästen. Efter gäster har varit hos oss så skickar vi ofta ut ett meddelande där vi undrar hur de har haft det, om de har några förslag på förbättringar eller om något är trasigt eller så. De tyckte vi skulle skaffa en brödkniv och osthyvel. Vi bara, men vad är det här om? Det ligger ju där. Men då förstod vi ju att de här gömda lådorna som Ikea har innanför en annan låda, det vet ju inte alla om. Satt på så här gula textstripes. Jag har lagt in också en bild i välkomstmeddelande, typ missa inte den här lådan. Och ibland så låter jag också lådorna stå öppna när gästerna kommer, utdragna så att ingen missar.